Välkommen till. Idag så ska vi faktiskt göra lite roliga grejer. Okej, okay, jag hoppar. Oh my god. Ser ni det? Ser ni på riktigt vad som har hänt här? Oh. Okej. Sluta med det där. Sluta bara. Ja, jag fattar att du tycker det är kul, men sluta bara. Snälla sluta. Jag förstår att du tycker det är kul. De här videorna är så jävla bra. Jag vill bara säga det. Checka in de här videorna. Prenumerera. Glöm inte även att likea den. Den är jävligt bra.